Så det var skor idag, eller? Ja, det var inte fint. Alltså, hej! Hej Melina, vad gör du idag? Kom Hanna, du behöver inte vara med de här pojkarna. Vill du hänga med mig hem idag? Jag får inte en fest. Wow, vad är det? Jag ska Kör! Alltså kolla här vad min pappa köpte mig när han var i England. Smaka, det är jättegott. Jag åker på en. Nej, det är faktiskt slut. Håll käften! Den här boken jag läst, ska jag kryparbeta om den? Chilla, tror du pratar om det nu eller? Ja, faktiskt, det borde det göra. Det är kullerklassare, så gud, något sånt av dem. Om damp, eller? Ja, det verkar så. Skojar. Jag ska göra det med Lina. Ja, stackars dig. Ja, vi ses. Ja, Puss. hej. Oj, oj, oj. Är detta ditt rum, Melina? Ja. Har inte du någon dator? Nej. Jag var alla. Du, jag såg inte dina föräldrar när jag kom in. Vet du vad de är? Ingen. Är de döda? Mm. Så du går ensam? Nej. Jag har min moster. Fast det är så klart. Hon ska flytta till London snart. Till London? Mm. Det är långt. Ja. Så då får du vara ensam? Ja, jag antar det. Oj, kolla klockan. Vi måste börja. Oj, vi måste ha lite papper. Jag springer och hämtar. Ja. Jo, det är viktigt sak. Jag vill inte gå in. Och då skyndar dig lilla rast. Men det är så. Ja, men det vet Skynda dig då. Melina, jag tror jag sagt livet också. Herregud, tror du var något viktigt? Vad är det mycket? Det är jätteviktigt. Alltså, i klassen och det. Ni bryr inte. Det är riktigt jävla lågt.